Tjena grabbar. Tjena. Ciao. Vad händer då? Precis kommit in till VH Göteborg. Känns det bra eller? Ja, det känns bra. Vi sitter och kopplar upp och ställer in och försöker få allt att funka bara. Är du taggad inför det här kvalet? Det är rätt många bra lag med. Ja, vi är jävligt taggade, så slipper vi åka till Danmark ifall vi skulle misslyckas. Så det här det gäller. Annars blir det en jävla omväg. Alltså plan B är alltså Danmark? Ja, plan B är Danmark ifall vi skulle misslyckas här. Så att vi kommer ju köra fullt ut här, så vi slipper åka dit. Ja. Hur känns det för dig då, Robban? Jo, det känns bra. Vi har präckat mycket inför det här. Så att allt annat än vinst är ju fiasko för oss, helt klart. Vi vill inte åka till Danmark. Sitter hellre hemma och förbereder oss inför SVC Korea. Du har ju sett grupperna nu, våran grupp och där. Och vad tror du om den? Alltså, tror du att det blir några svårigheter, någon match där? Alltså, våran grupp är svår. Vi har danskarna Vosai på DAS 2 som vi har haft problem med innan DAS 2. Sen har vi Inferno mot det andra svenska laget. Jag vet inte vad de vilka. Lemon Dogs. Så det är... Sen kvalar ju de in bio, vad heter de? Fragiskt. Ja, de är ju rätt bra också. Ja, jo, de är helt okej också. Men vi får helt enkelt spela som vi borde göra och försöka vinna bara. Det blir rätt tufft. Det blir jävligt tufft. Något annat ni vill tillägga? Jag skulle vilja tacka Anton för skjutsen hit kanske. Det var så lite så. Robban då? Jag mådde illa hela jävla vägen, så jag tänker inte tacka för skjutsen. Okej. Vi läste ju lite nyheter förra veckan var det va? Om ESVC. Att de la av. Men det var ju nästan förväntat. Man hade ju hört lite små rykten innan då. Vad tycker ni om det? Eller vad? Alltså jag vet inte. Det har ju varit ett av två eller tre stora event per år som du kan se fram emot och sitta och ha som mål på ett helt år och kunna kvala till och försöka vinna. Så att det är ju... Det skadar ju sporten ganska mycket tycker jag, i och med att det försvinner ett så pass stort prestigefyllt event. Men jag hoppas att det kommer komma något annat så småningom när den här krisen är över, eller att... Något som kan ersätta det, ja. Alltså, det är ju samma sak med VCG, de har varit ju också av med sin huvudsponsor. Alltså vad tror man, det är ju två stora event som håller på att försvinna. Alltså ifall VCG skulle försvinna också, då vet jag inte hur det kommer se ut. Då har man inte så många stora event att se fram emot, så jag hoppas att VCG kan hålla kvar sig i e-sporten och lyckas komma på fötter igen med nya sponsorer eller whatever. Men det är jättesynd att ESVC försvann, för det är de eventen du har haft per år som verkligen är de stora eventen sen main event. Så att det är bara att hålla tummarna för att VCG överlever och att det kommer kunna komma något nytt så här sommartid som ESVC har varit varje år. Hur ser det ut här framöver då, Robban? Alltså, nu blir det Code 5 och sen förmodligen tar ni platsen idag. Vad är nästa event ni kommer åka på om det inte blir Danmark då? Det är ESVC Masters i Korea. Om 3 veckor ungefär, vad jag vet. 1 maj tror jag vi åker dit. Vad kommer efter där då? Det är inget planerat eller? Efter det så är det ju Code 5-finalen då, om vi kvalificerar oss dit. Så. Ja, vi är hemma. Vi kommer hem från Korea en dag, så åker vi till Moskva då, direkt efter. Alltså, det är Valborg ni missar va? Ja. Det är väl kul? Ja, underbart alltså. Kan ju inte bli bättre. Jag får tacka för intervjun då. Tack själv. Tack. Tack.